Och välkommen till Parapep. Jag heter Joanna. Eva. Henry. Och vad är då Parapep? Parapep är digital träning som gör att vi kan träna live nu tillsammans. Och kan ni inte träna live just nu med oss, då kommer det klippet att sparas ner så ni kan titta på det i efterhand och träna då istället. Och Parapep är ett samarbete med Sigma och är möjligt tack vare medel från Radiohjälpen. Och vi vill jättegärna att ni delar det här klippet så att fler får reda på att det finns och kan träna med oss. Och ni får jättegärna kommentera i kommentarsfältet om ni har några bra träningstips eller om ni hakar på och kör med oss just nu. Idag kommer vi ha lite fokus på kondition, så idag kommer hjärtat få jobba och slå lite snabbare än vanligt. Så vi kommer bli lite svettiga och härliga idag och ha hög puls, men det är ju bara kul, eller hur? Yes. Det är den bästa träningen som finns. Men nog pratat. Vi börjar med lite uppvärmning, eller hur? Ja. Då kör vi. Vi kan börja med att gå på stället. Vi kan gå med armarna på längs sidan. Så kommer vi jobba med lite intervaller idag också. Med fokus på kondition. Men först ska vi bli lite varma så att vi är redo att räcka på sen. Och hjärtat kommer bli så starkt. Vi kan rulla ner bakåt. Så ni vet gärna, ni som är med oss, delar det klippet så att fler vet om att vi kör och kan träna med oss. Och kan ni inte träna live med oss just nu så kommer det här klippet att sparas ner så ni kan kika på det i efterhand och träna just då. Vi stannar till lite där och så tar vi en armen över huvudet och sträcker lite. Snyggt, vi byter sida. Vi börjar med lite uppvärmning först. Vi byter sida. Så vi blir lite varma. Snyggt, vi byter. Ni får jättegärna vi byter sida. Kommentera om ni har några bra träningstips eller om ni bara om ni har några bra träningstips eller om ni tränar med oss, vad ni skulle säga. Jag kan inte göra två saker samtidigt idag. En gång till på varje sida. Sträcker ut. Lite balansträning här också. Perfekt. Vi byter sida. Snyggt. Sätter händerna på höfterna. Vi står lite bredare med benen. Så tar vi insida. Lår. Ljumsken. Gungar vi till lite. Och så byter vi sida. Så tårna pekar rakt fram och så gungar vi åt sidan. Snyggt. Värm upp höfterna till våran twist som vi kommer köra idag. Var är din favorit, Henke? Nej. Vi byter sida. Andra sidan igen. Och så byter vi. Snyggt. Vi ska kicka i rumpan. Ett ben i taget. Vi blir lite varma i benen. Snyggt. Jag lägger på en liten klapp. Snyggt. Så. Och Anton skriver heja heja till oss. Nu kikar vi igång den här måndagen. Bjudit på regn nästa dagen här i Östersund. Kanske ska jag göra en liten soldans.
Men snödans kanske, så det var lite vinter där. Ja, där. Trevligt. Snyggt. Vi jobbar lite benböj. Vi går ner med benböj. Och så upp. Går ner. Och upp. Snyggt. Jag går upp på tå också, precis som Henke gör. Snyggt. Ja, några del. Sen går vi in på intervallerna. Två till. Kom. Snyggt. Och sista. Och så ska vi jogga lite på stället. Några sekunder så vi blir lite varm och redo. Och så ökar vi på lite snabbare. Och så ökar vi på lite till. Kom med, snabba fötter. Och så. Snyggt! Är ni varma? Yes. Hoppas ni också är varma. Då kommer vi göra så här. Vi kommer köra 6 stycken olika övningar. Vi kommer jobba 20 sekunder på de 5 första. Och så jobbar vi 40 sekunder på den sista övningen. Och så kommer vi vila mellan 10 och 15 sekunder mellan varje övning. Vi går in med övningarna först. Första var skidåkning. Hoppar vi sådär. Eller så gör vi som Henke. Snyggt. Det var första övningen. Andra övningen, då ska vi hoppa lite hopprep. Vi snurrar på armarna. Hoppa med fötterna, antingen i taget, eller ska man ju jämfota. Tredje övningen, då kommer vi staka. Så vi ska upp med armarna, upp på tå och så går vi ner. Upp, och ner. Och ner. Snyggt. Är vi på nummer 4 nu? Ja. Då ska vi snabba fötter. Springa på stället så snabbt vi kan. Ja, vi har en Olof som skriver, hej hej, jag hoppas du hakar på och kör nu när vi ska börja med våra intervaller. Femte övningen, favoriten, twisten. Shake rumpa. Snödans kanske vi gör idag. Och den sista övningen. En liten halv burpee, så ska vi ner på mage. Och så ska vi upp igen. Ställer vi oss upp. Syns vi? Ja då. Ner på mage. Jo, precis. De vet om att vi är ner på mage och så upp igen. Så de 6 övningar ska vi göra. Och så kör vi 2 varv, va? Ja. Det tycker jag också. Det går bra. Första övningen, kommer ni ihåg den, va? Favoriten, skidåkningen. Den vi ser fram emot den här säsongen. Så vi kör 20 sekunder. Är ni redo, Eva och Henke? Yes. Hoppas ni är redo. Jag är redo. Då kör vi. 3, 2, 1 och kör! Så nu ska vi få upp pulsen. Jobbar vi så snabbt vi kan. Kom igen! Det är bra. Kom igen! Halva tiden har redan gått. Låtsas vi i skidspåret. 3 sekunder var. 2. Och vila. Vilar vi. Och nästa övning var hoppa hopprep, kommer på just nu. Då kör vi om 5 sekunder. 3, 2, 1. Då hoppar vi hopprep. Ett ben i taget eller jämfota. Kanske ska hoppa lite baklänges också. Snyggt. Det är bra. Nu är pulsen. Jag får pulsen här. 5 sekunder till. 3, 2, 1 och stopp. Snyggt, grymt. Då ska vi ut och staka. Så vi går upp på tå och så går vi ner igen. Men vi vilar lite först. Vi kör om 10 sekunder. Övning nummer 3. 3, 2, 1 och kör. Och ner. Upp och ner. Kom igen. Upp och tom. Lite balansövning här också. Kom igen. Halva tiden har gått. Kom igen. 5 sekunder kvar. 3, 2, 1. Åh, vila. Bra, då har vi redan kommit halvvägs. Då var det snabba fötter. Springer vi så snabbt vi kan. Kör vi om 5 sekunder. 3,
2, 1. Och så springer vi. Kom igen. Snabbare nu. Kom igen, kom igen. Ännu snabbare. Där. Dansa. Vi vilar några sekunder.
kör vi om 5 sekunder. 3, 2, 1 och kör vi. En twist. Kom igen. Det är bra. Shake loss. Kom lite, kom igen. Men sista övningen. 10 sekunder kvar. Kom igen, håll i, håll i, håll i. 3, 2, 1. Oj. Bra. Nu var det bara Evas favorit kvar då. Ner på mage, upp och ställa sig. Sista för idag. Sen har vi svettat och förlåsat klart. Är ni redo? Yes. Då kör vi sista. 3, 2, 1. Och kör. Ner på mage. Upp på fötter. Ner igen. Och snyggt, bra tempo. Snyggt, thank you. Bra jobbat. Kom igen, hålla ner. 10 sekunder kvar. In i 2 till. Och en sista, kom igen. Snyggt! Vi är klar! Ja. Nu har vi kört ett konditionspass där man blir svettig, flåsig och härlig. Det känns skönt. Ja.